Så, nu ska vi ta och starta för att göra del 2. Så har du något på känn, Björn? Jag hoppas att det går bra. Ja, det hoppas jag med. Ja, men vi kör på. Ja. Så du ser så jag flyttar traktorn och så kör jag emot den här höga. Får se ifall jag lyckas. Det är lite småtrångt mellan containrarna. Så får se ifall jag lyckas eller inte. För jag är inte så värst bra på att backa med kärra. Här blir bra enligt chefen. Och anledningen varför jag körde med lastashöjd var för att inte smacka den rakt in i containern. Så att den blir skev och så får vi lägga onödigt arbete på det. När du åker förbi så tänkte jag att jag kommer så. Och så när du liksom åker förbi så spolar du upp det och så lägger till som ett Formel 1-ljud eller något när du åker förbi. Och fjum! Stumpar på toppen. Stumpar? Ja. Ja, då får vi lyfta bort den. Ja, vi har kört dieselstopp på grävmaskin så tankmätaren funkar inte riktigt och jag har inte fixat den så jag får skylla mig själv. Så det gick inte att använda pumpen för den startade inte den egna pumpen som sitter på och som suger ur fat och så. Men så vi får fylla dunkar och tanka i och sen får vi lufta den förmodligen. Så vi kör på. Det är rätt sökt med det här vart. Det går ganska fort i alla fall. Då tar vi tratten. Det är bara att hälla på eller? Ja, det är bara att döna på. Jag tog halvfulla bara så att det blir så ja, det är bra. Jag tänkte du är inte så stor så att... Ja, vi får ta och lufta lite här också. Vi får se om
om det funkar detta. Det finns ju olika sätt att lufta på, tror jag. Men det finns säkert bara ett rätt sätt. Men jag är inte så bra på detta så jag chansar här. Det var bra att man satt pumpen under så att allt rinner på en. Det var bra. Det ser ut att vara rent i alla fall. Nej, det vi chansar. Men det rullar lite gött med diesel på motorn här. Men det kanske är lite självsmörjande då. Här står gubben i lådan som inte säger hej när man kommer. Jag gillar att skrämmas lite. Man ska väl känna att man lever, eller? Precis. Undrar om det är luft ända upp i spridarna. Om det är luft. Jag måste ramla bak. Sätt i den där. Bra. Hämta en lång stege så ställer vi den där ute istället. Innan du går. Eller ring Einar för jag kommer ha svårt att komma ner härifrån. Jag har alltid svårt att komma ner så. Med 2 petton fast uppe på grävmaskin. Ja, vi får lossa på spridarna här. Jag är lite osäker men jag tror att det borde funka, men vi får se. Ska jag börja pumpa? Vänta, ja, pumpa. Jag må verkligen behöva lossa så mycket. Men på fel håller på. Kanske inte kommer där. Kanske är bort oss istället. Ja, vi får ta och tanka. Jag fick inte igång den egna pumpen på grävmaskin så vi kör på vanlig tankning här med saxlyften och hjälper till med den. Så, nu då börjar det funka ett tag. 3 dagar hård körning. Kolla glykolen samtidigt eller kylarvätare. Ja. Nej, här är bra. Nu kollar detta också. Jag sätter pyser ut i ansiktet. Det var ju perfekt, Björn. Och det är perfekt. Ja. Då tog jag alltså fram den ståldoken helt onödan då så. Jag sa att du skulle vänta till jag har kollat. Om du tar högtrycksvatten och kör med hetvatten i dina öron så kanske du gör bättre. Och så skulle du bli sur för att jag inte hade tagit fram det. Ja, det är klart. För då hade du fattat. Ja, det är lika bra att vi tankar denna också när vi ändå så håller på så att vi inte får dieselstopp på denna också.
Vad tyckte du om backandet? Bra, perfekt. Ja. Vad tyckte du själv? Det var en av mina bästa backningar, men sen... Till slut, så ju mer du tränar, ju mer tur har du. Så nu ska vi gå upp det huset och så ska vi även byta skopan. Träbitar under och elda på så blir det varmt där i. Ja. Så är det i någon timme eller så innan det blir varmt för. Tror det.
är ett helt perfekt system det där. Så är det gjort här. Då var det färdigt med 0150. Det blev väl lite bättring ute i kanterna kanske lite, och här ska ju fyllas på mer sen längre fram, men nu finns det plats för att få upp containern i alla fall. Så nu ska det bara padda som tusan runt här, och sen blir det 018 från högen. Sen kan vi nog lägga upp lite plattor och ställa upp containerna, eller tanken i alla fall. Så vi kör på. Det är bra. Ja, Björn höll på att padda här och han fick tydligen inte i backen. Så han körde ner den på jorden här istället för att stänga av den. Såg här att den här pumpen, fattar jag det, som är till för backen. Och här ser man att den sitter på sidan där, så att
Någonting har ju hänt där. Så den snurrar ju inte där i. Den här kåpan verkar ju... Det verkar vara större hål än på dig, Björn. Ja. Vi får ta in och laga så vi får igång den igen. Så, nu kommer vi inte längre i delklipp 2. Paddan var ju nedkörd där, backen funkar inte så att vi får ta in och fixa den. Ja. Så vad du säger om det, Björn? Ja, det var alltså otur när det med backen, men det var ju bara typ 1 millimeters skidplåt som den pumpa satt i. Så Precis. det är inte så värst konstigt att det gick sönder ändå, men Nej. vi ska försöka göra ett bättre sätt att Ja. laga, men det kommer nog antagligen med i delklipp 3. Ja, nej men det blir toppen. Tack för alla kommentarer som vi har fått. Det är väldigt roligt att läsa och skriva tillbaka faktiskt. Så att, det är kanon. Det gör det mer värt att fortsätta med YouTube när man får se alla positiva kommentarer. Precis. Det. Helt sant. Ja, men vi säger så för denna gången då, så hoppas vi att vi syns snart igen. Tack för att ni har tittat. Ja, ha det. Hej. Hej.